Blev färdig först och det församlade folket otåligt började höja sina blickar mot nya folkteaterns glaslåderestaurang som skulle bli skådeplats för en cocktailträff av celebraste slag. Här kommer de första gästerna. Nej, de två är barn i huset, Sara Leander och Sickan Karlsson. SF-chefen Olof Andersson och direktör Bryde med damer följs av teaterförbundets ordförande Per-Axel Branner. Och sedan svänger vi vår filmladdade kamerakanon mot myllret. Sätter en fullträff i chevalereske Edvin Adolfsson, en dito i Valle och Lennart. Skadskjuter civilklädde till rålaren Max Hansen och bortsopar förskansningarna kring överståthållarens flört med gudomliga Sara. Fru Fanny Strömberg här är alltjämt folkteaterns goda fe. Hon var med långt innan Karl Gerhards inhemska produktion av attiskt salt startades. Och låt oss nu mitt i cocktailyran lyssna till ett samtal mellan överståthållaren Notin och teaterförbundets ordförande. Den gick bra den där Djurgårdsmässan. Ja, vi är verkligen glada över resultatet. Hur mycket pengar fick ni? Ja, det gav oss en 75 000 kronor. 75? Ja, det är ju bra. Jag hoppas att vi ska kunna göra om det i år också. Ja, det ska vi göra om 10 år. Ja, i 10 års följd menar du? I 10 års tid. Tack ska du ha då. Om vi kan bara räkna med allmänheten så myndigheternas hjälp. Ja, just det ja. Gynna skådespelarnas Djurgårdsmässa. Men vem är nu det här? Ack, detta ystra vindrufs kan inte tillhöra någon annan än Lili Sider, dagens bartender. Hon mixar just en cocktail som hon kallat för dödsryckningen, ett betecknande namn. Den innehåller allt, allt, och dessutom nobiansvärta och salubrin. Anders Duval och Sara är märkbart nervösa inför anrättningen. Lennart Bernadotte och Valle sväljer den med välbehag och ser nu på Sara och Anders. Ah... När det gått så bra på så många håll är inte ens prins Eugen rädd för att pröva det som ska ge aptit på en närmare bekantskap med nya folkan. Först tittar man på själva scenen som är så stor och djup att Kalle Hagman gick vilse första repetitionen och inte hittades förrän kvällen därpå utsvulten och eländig. Och sen avgjuter man en bit av den kaljärhärska revytårtan som inte smaksatts enbart med attiskt salt utan också med läckert ballettsocker. Ja, med dödsförakt har fan i båten och blir teaterdirektör. Mitt mod vill sätta berg, mitt blod vill sprätta färg. Till rätt är min kulör. En 4 miljoner kostar ståten. Jag hittills varit sedesam. Men Mussolini lärt att livet ej är värt att levas alla lam. Man ska leva livet farligt både natt och dag. Med pengar som visar på färger av Isak. Bort Venice skulle Kipling kallat ett paradis för orientaler och nöjesschakaler. Här finns just från renässansen en hetsig post av vin och kvinnor och sång och lust. I stadens nöjen jag ska mig vältra. Fint man ska leva livet farligt på natt och dag. Tam-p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 am-
snabbreportage om en folkträff och en cocktail.